Tja och välkommen till Jalbys kök. Sven här. Idag har jag tänkt göra zucchiniplättar. Och den är baserad på den här gröna saken. Det är en zucchini. Man behöver lite ägg, mjöl och salt. Jag ska visa er. Och först vill jag börja med att hälsa alla gamla och nya tittare hjärtligt välkomna till min kanal. Sven heter jag och idag har jag tänkt göra zucchiniplättar. Jag glömmer inte att prenumerera på min kanal. Det finns en liten röd ikon där nere i ena hörnet. Och även klockan sidan om så missar ni inga nya klipp alls. De kommer raka vägen ner i e-mailboxen. Gilla gärna, kommentera gärna. Men nu ska jag introducera en ny vän i köket. Rivjärnet Mannerström. Alla känner väl till Leif Mannerström, men nu är det ett rivjärn. Här är den här fina lådan. Tack Mario. Ska vi försöka få upp den. Det är låda på låda, lite så här ryska gummor. Väldigt fint förpackat vill jag säga. Ska vi bara hitta öppningen. Det var lättare sagt än gjort. Så jag förstår ju Leif att han får aldrig använda sitt rivjärn. Här hittar vi öppningen. Så. Ligger väldigt snyggt fint förpackat. Rivjärnet Mannerström är då ett rivjärn som är runt så här som en kona med trähandtag. Den ska vi använda idag. Kvarnen till peppar ska se åt sidan. Den kommer jag inte använda idag. Man måste ju först diska det jättefina Mannerströmska rivjärnet. Det är liksom kommit från fabrik. Det kan vara var som helst på den. Jag hoppas inte det. Så, där har vi kompisen. Min nya vän. Rivjärnet Mannerström. Det är ju inte speciellt avancerat att göra den här rätten. Här är en zucchini på 300 gram. Jag behöver då 3 ägg. Jag har 3 matskedar mjöl. 3 kryddmått salt. Zucchinin ska rivas. Börja med att ta av yttersta toppen på zucchinin. Det var precis ett par millimeter som ska bort för den är lite tråkig den ändan. Grova sidan. Det är bara att sätta igång och riva. Och den rivna zucchini lägger jag då över i en skål här som ska blandas med ägg, mjöl och salt. Man kan riva direkt i skålen också så slipper man flytta zucchini från skärbräda till skål. Ja, men jag tycker att rivjärnet Mannerström gör sitt arbete. Han är lite rivig gubben alltså, men spelar ingen roll. Han är ju här i skålen hos mig. Så någonting. Här var då zucchinin riven i med salt och vetemjöl. Ska det här bara precis vedas runt lite grann så att mjöl och salt fördelas något sådana jämnt över zucchinin. Ställer skålen åt sidan. En ny skål här. Äggen ska då vispas upp och hällas i bland zucchini, mjöl och salt. Äggen var uppvispad i med
uppvispade ägget bland zucchini, salt och mjöl. Och rör runt så att smeten blir då perfekt. Allting fördelas jämnt. Det går jättebra med en sån här plastgaffel, eller trägaffel. Någon form av redskap som man då kan vispa upp smeten. Smeten är klar. Jag har en kolstålspanna här. Det behövs inte så mycket värme på den, för annars bränns det bara. Och sen har jag då smör och rapsolja som jag tänker steka plättarna i. Den blir väldigt snabbt varm, den här plattan, så jag får sänka den till 2, annars blir det inte kul alls. Ja, 3 får den gå på. Ja, hur ska vi då skopa upp den här smeten? En större sån här sked tycker jag blir lämpligt. Man steker dem 2 och 2 på låg temperatur. 2, 3 på en kolstålspanna. Jag kan tänka mig på en vanlig teflon att du måste åtminstone upp i 5-6, för annars händer ingenting. Den här är så mycket tunnare botten. Ja, men ungefär 1 minut, 1,5 per sida tror jag det är lagom innan det är dags att vända. Och jag kommer servera det här med sallad, keso och lite tomater. Egenodlade från balkongen. Ja, pannkakorna, de ser väldigt trevliga ut. Ungefär som potatisbullar, fast det är ju zucchini. Väldigt aptitliga. Det här är en helt perfekt lunch. Då var de 2 första zucchiniplättarna klara. Lägg upp dem på en tallrik så här. Helt perfekta. Det är första gången jag steker såna här. Ja, men då fortsätter jag här i med lite mer matfett. Och smet. Och så låter jag detta gå cirka 2 minuter per sida av plättan. Det tar 2 minuter per sida, cirka 1 kanske. Man får lite koll. Det är inte för varm platta, jag kör med då väldigt låg temperatur. Får man vända och sen lika lång tid på nästa sida. Zucchiniplättar. Avokadoyoghurt. Jag gjorde sånt igår och det blev över från gårdagens middag. Jag kan tänka mig att det här blir jättegott till zucchiniplättar. En liten klick keso.
sallad, en sån här provianssallad, finns i påse att köpa på ICA, även Willys och Coop, men då är det kanske en lite annan kombination. Men det har ingen större betydelse. Hemmaodlade egna tomater från balkongen. Gula och spräckliga, det blir jättebra. Ja, men låt mig presentera zucchiniplätta med lite sallad, keso och avokadoyoghurt. Det är helt perfekt lunch. Ja, men det blir inte mycket bättre än så här. Ja, men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas det inspirerat att göra något väldigt gott av en zucchini. Får ni ha det. Tja!